Men vänta, ej grabbar, vill ni, ej, de har uppdaterat lyftdosan. Velo. Ej, jag fick reda på det här om dagen, eller typ nyss. Jag så här, fick en ny så här beställning, så att säga. Ja, de har namn. De har ju bytt namn på det. Vänta, vad heter min dosa nu? Velo. Vadå Lelo? Den heter... Lelo? Vänta, va? Det står we're welcoming Velo. New recyclable can, same product. Vad fan ska jag med mina andra 300 doser jag har ligger då? Titt ut. Titt ut. Tror inte jag kan lalla med dig. Titt ut. Nej, vad fan gör du? Titt ut. Kassa. Titt ut. Ligger vad du på mig egentligen med dig. Titt ut. Fan också, vad gör du? Du måste lära dig på tio dig. Wow! Oh, nej, okej, du kommer inte. Skitskåp. Va? Tog du? Blev träffad? Jag fattar inte. Vad hände? Titt ut! Kolla på det där. Vad tror du typ? Vad sa du till mig? Vad ramlade du? Jag såg, jag skulle precis...